Varmt välkomna till en liten eh, sidoserie jag tänker göra eh, utöver Västra Frölunda. Detta kommer absolut inte påverka eh, Västra Frölunda någonting utan det är fortfarande huvudserien på kanalen. Men jag tänker att jag ska ha något lite mer eh, vid sidan av eh, egentligen bara för att det ska bli fler videos eh, till er. Eh, och det är en save där jag kommer spela med Arsenal den här säsongen som har varit. Eh, och så kommer jag köra en match i varje video. Så den här, kommer, eller den här serien kommer att bli 38 videos i och med att det är 38 omgångar i Premier League och så kommer jag köra en match i varje avsnitt där vi går igenom matchen vi har för dagen samt ställer upp en elva och så kör vi matchen helt enkelt. Jag får se hur jag gör med Europa League matcherna. Vill ni se dem så kommentera det där nere så ordnar jag absolut det och då kommer det bli fler videos på den här serien. Men serien är helt enkelt att vi ska göra det bästa av situationen. Vi ska försöka ta det här ligatiteln till Arsenal eh, som vi inte lyckades göra IRL eller det är inte färdigt än, men jag är nästan 100 säker på att Man City eh, har tagit hem eh, ligaguldet. Eh, så vi ska bara hoppa rätt in i den här serien och i Football manager. Så här har ni. Eh, det är start en på säsongen eh, mot Leicester på hemmaplan eh, och eh, detta är elvan jag kommer ställa upp med. Det är likt den irl förutom att Saliba inte är ryggskadad på fm eh, så annars är det helt likt eh, Chaka får bära på bänken så att vi kör partey eh, och jorginho eh, på mitten. och så kör vi en 4 2 3 med martinelli ödegård Bukayo Saka och Gabriel Jesus där fram samt med sinchenko och ben white på ytterbackarna och ramstell i kassen bänken är som följer det är matt turner, Granit Xhaka, trosard, Kieran Tierney, smith row, eh, Lewis ska inte vara där utan vi kör Rob Holding var inte heller. Vi kör Fabio Veira istället för Lewis och eh, Enketia istället för Rob Holding så kör vi Kivior. Eh, Som våran backup mitt back, för jag tycker han är bättre. Jag gillar inte Holding. Jag gör inte det. Eh, och sen så eh, ska vi bara ta oss an första matchen på säsongen mot Leicester. Så där ska vi se. Och allt eftersom den här saven går så kommer vi ta oss en titt eh, på tabellen. Men utöver det så ska vi sparka igång första matchen på säsongen. Jag ska pausa snabbt bara och så ska vi ändra lite här. Jag tycker vi kör långa sammandrag för jag vill att videon ska bli några minuter i alla fall och så kör vi hyfsat snabba och så kör vi på en tv-bild tycker jag. Örepriser kör vi på och mål. Inga motsvarande repriser så vi sparkar igång den här matchen och den här saven. Det är Leicester på hemmaplan. För att vi ska kunna vinna ligan så måste det vara tre poäng. Det ska bli kul. Jag håller ju på Arsenal så jag vill tycka mig känna den här truppen ganska bra. Det är en höjdpunkt eller ett långt sammandrag. Det är vi som har bollen just nu. Bukayo och kan vi på någonting. Jesus lyckas inte riktigt nå bollen. Så Leicester kan faktiskt etablera ett anfall här. TT ska hitta till honom eller ska vi bryta den? Kan vi bryta den? här? gött. Nu kommer Kastan, där, men Gabriel eh, återhämta bollen. Jorginho till Partej. Gabriel. Sinchenko. Han har en fin passningsfot. Den når inte riktigt fram till Gabriel Jesus. Jag kommer inte att klippa supermycket i de här eh, videosarna, utan jag kommer spela en match per, en match per avsnitt. Eh, så eh, ja, vi får vi se hur långa videosarna blir. Jag har faktiskt ingen aning om de blir 5, 10, 15 minuter långa plus minus några minuter. Jag har faktiskt ingen aning, men jag hoppas att ni ska tycka att det är roligt. Jag tror jag kommer tycka att det är ruggigt kul i alla fall. Ha en liten sidosave bredvid eh, vårat eh, favoritförhållande eh, givetvis. givetvis. Det kommer inte påverka förhållandet någonting som sagt, utan förhållandet kommer fortgå och jag kommer be om eh, lite likes på den här videon för att jag vill se så att ni uppskattar det och om ni inte uppskattar det, då kommer jag bara lägga ner det. Eh, men vill ni se mer av det här? Eh, visa det, eh, kommentera, eh, Lika videosarna eh, så, så jag vet att ni eh, tycker det är roligt. För eh, om inte det, jag tycker det är kul så eh, kommer, eller om inte ni tycker det är kul så kommer inte jag fortsätta göra det. Eh, Men Gabriel Jesus, medan jag sitter och snackar skit, gör vi vårt första mål för säsongen och om det inte är någon annan än Gabriel Jesus eh, med Martin Nörrgård med en fina sist. Deras samspel kommer ju att vara taggad på inför den här säsongen tillsammans med eh, Bukayo Saka och eh, Martinelli. Men vi har 1-0 redan efter 18 minuter. Det är båda gott för en för en fin säsong. Eh, vi är mediatippade på att komma fyra. Eh, jag hoppas vi ska kunna komma högre än så, till och med vinna. Eh, tycker ni det är roligt så eh, eh, kanske jag kör fler säsonger eh, eller kanske kör med ett annat lag i, inför eh, i nästa eh, i en annan save. Eh, men jag tycker det är ju det saknas sånt här där man spelar en match på säsongen så går man igenom den matchen djupdyker lite i varje match. Jag hoppas. Jag hoppas ni kommer tycka det är roligt och som sagt, det är en liten sidogrej till Västra Frölunda. Men ja, det ska bli ruggigt, ruggigt roligt. Så visa att ni tycker om det ifall ni gör det så kommer jag fortsätta. Men nu ska jag faktiskt dedikera den här videon till Arsenal Leicester och inget annat. Det är en frispark som Gabriel når högst på, men den Går inte riktigt våran väg. Jag sitter alltid och håller på så här med händerna. Jag vet inte varför. Jag måste be om ursäkt eh, för jag måste lägga av med det. Jag, jag har det som en barriär. Jag har inte riktigt vant mig vid, vid kamera och mikrofonen trots att jag har gjort över 50 videos på Youtube. Eh, så är det lite ovant fortfarande. Eh, men nu kommer faktiskt Lester här med den. Lyckas vi bryta Saliba? Gör en fin brytning. Martinelli. Ö, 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 du höll på att säga. Eh, Jesus kommer inte riktigt fram där. Gabriel Sinchenko, kan vi ta på någonting då? Kan vi etablera ett anfall? Martinelli till ödegård som inte är nickstark där. Då kommer en fin mål från Jorginho till Bukayo Saka. Han har en fin vänsterfot och det är det han gillar att göra. Han gillar att vika in där och lägga den i bortre gaven med vänsterdojan. Som han har gjort så många gånger den här säsongen i RL. Eh, det är ett klassmål och det är en klasspass utan Jorginho, det nya nyförvärvet för den här säsongen. Han älskar att stanna upp där och så bara viker han in den i bortre gaven. Bukayo Saka, vi leder med 2-0 i första matchen på säsongen. Det här bådar gott. Det här bådar ruggigt, ruggigt gott och ja, hela laget har gjort en ruggigt bra prestation. Hela backlinjen som inte haft mycket att göra och våran defensiva Thomas Partey. Men det går inte att klandra dem för det. De har inte haft super mycket att göra. 2-0 i halvtid och jag har ingenting mer att säga. Jag tycker vi spelar ruggigt bra och matchen börjar direkt med ett, med ett sammandrag här. Kan det vara något? Eh, något avslut till oss förhoppningsvis. Martinelli. Kastanj. Eh, ni får kommentera hur ni vill att jag ska spela matchen också. Om ni tycker långt sammandrag är roligt eller om ni vill att jag ska öka matchhastigheten lite grann. Jag kommer köra eh, på samma eh, i, i den här eh, matchen i alla fall och den här videon. Eh, så får ni eh, hjälpa mig att utveckla serien helt enkelt. Nu kommer faktiskt Lester och den rullar på mållinjen. Det är inte långt ifrån att Lester hittar reduceringsmål där faktiskt. Men vi håller nollan och vi spelar bättre än och vi förtjänar de här två målen. Nu kommer Bukayo Kan han hitta in till någon? Kan han hitta in till någon? Han blir nästan klippt där va? Är det VAR? Han ska gå och kolla reprisen. Det såg nästan ut som det var straff där. Det såg nästan ut som att eh, Bukayo blev på... påhoppad bakifrån. Vi ska kolla vad, vad domaren säger. Vad säger domaren? Ingen straff. Ja, då är det lilla hörna i alla fall, va? Jajamän. Ja, det hade varit gött att ha en straff förhoppningsvis kunna stängt matchen där. Men en hörna är också en målchans. Jag har inte lagt upp någon hörnvariant kommer jag på nu. Men det kanske jag får göra till, till nästa match som är mot West Ham. Och för den här serien, det är svårt att göra nu i och med att jag inte har förvarnat om att den här kommer komma, men inför varje match så i denna videon så kommer ni kommer ni få tippa matchen mot mot West Ham. Där jag kommer ha med lite kommentarer i varje video. På tippen. Ni lägger, så ni får tippa matcherna. Tippa resultat. Första målskytt. Och så kommer jag ta upp dem i nästa avsnitt på videon. Som kommer vara mot West Ham som sagt. Så kommentera massa resultat. Kommentera vem ni tror kommer i mål. Och så kommer jag att ha med era kommentarer i videon. Och så. Kan det bli ett litet honorable mention till den eller de som har rätt? Det var nära. Thomas Partey där med ett långskott. Han har gjort två sådana den här säsongen i verkligheten har jag för mig. Två ruggigt fina långskott, i alla fall ett i jag hundra på. Med en hörna som Lester målvakt boxar ut. Ödegård får inte riktigt fatt på bollen. Och tiden tickar. Jag funderar på att göra ett byte här. Eh, eller ett, jag funderar på att göra två byten. Vi leder med 2-0. Eh, då kan vi faktiskt ta in lite spelare. Trossard ska... Frågan är om han har gjort debut här eller inte. Jag kommer att sätta in han istället för eh, Gabriel Martinelli. Och sen eh, Fabio Vera. kan få komma in istället för eh, Martin Ödegård. Eh, och sen så kör vi trippelbyte. Vi sätter in Kivior istället för, eh, istället för eh, Gabriel. Eh, och så bekräftar vi byterna där och eh, sätter igång matchen eh, så kör vi ett trippelbyte där kom in med lite friska ben se om vi kan hitta på någonting Partey shoot som hela emret skriker så fort han får bollen. Eh, men ord eh, plockar bollen och det är väl vara slut på sammandraget där och våra byten ska väl få ändra planen det har de gjort där och här kommer skjuts direkt med ord plockar upp den. Eh, kanske det sista sammandraget vi har framför oss här nu. Tillamans till Ehm... Madison, han är fin. Han prövar på en liten halvvolley där som går rätt ut i, i genom supportergången på på Emirates. Eh, En hörna har vi faktiskt. Vi har en sista höjdpunkt. Eh, eller sista, det vet jag inte. Eh, Fabio Veras, ska skicka in den. Vi måste hitta på en hörnvariant. Vi har haft tre hörnor varav inte någon har varit eh, speciellt lyckad. Jorginho, Saliba. Kivior Kan han hitta på någonting? Sinchenko, en fin passningsfot. Kivior, lika så. Jorginho med ännu finare passningsfot och Fabio Veira får göra sitt första mål för säsongen. Jorginho har varit ruggig fin idag. Han har en fin passningsfot. Han har en fin passningsfot och det ser vi där. Kivior hittade en liten fin boll till Sinchenko som hittar en ännu finare boll tillbaka. jag på att säga. Jag tänkte att det var till Jorginho. Men Jorginho gör en fin pass. Fabio Veira. är där framme. Nu pratar jag för fort. Nu pratar jag alldeles för fort. Men en komfortabel första match på. På den här nya serien. Eh, Madison ska vipa in en hörna innan domaren ska blåsa av för dagen. Ska vi se om de hittar på någonting, om de får något reduceringsmål, det får de om man inte är offside där i Nacho. Det såg nästan ut så. Lägger offside och det är eh, offside och Ramsdale ska sparka upp den och så ska vi se om vi har något något till innan vi eh, tackar för oss på den här eh, förhoppningsvis lördagskvällen eh, i i London, eller det brukar, brukar det vara på måndagar, 18 spelar i premiärerna. Eh, Saka ska han ha ett inlägg. Jorginho blir av med bollen där. Och nu är ju matchen över egentligen, eh, säger klockan. Men vi har en sista chans eventuellt, för jag vill Jorginho. Och där blir han av med bollen. Och eh, nu borde domaren nog blåsa av snart. Kivior nickar hem till Ramstale. Och eh, ja, segern seger, seger var ju säkrad för ganska länge sedan. Eh, och där är det fulltid. Eh, vi vinner med 3-0 på Emirates Stadium eh, mot Leicester i eh, dagens eh, match. Eh, jag kommer säga att jag är nöjd för det är jag. Fortsätt så. ska vi se Och så har vi West Ham United på bortaplan. Eh, vi kan ju kolla tillsammans på tävlingar. Eh, West Ham har de spelat. Hittar de inte ens där. Eh, de har inte spelat så vi har inte jättemycket att gå på. Eh, men de har match mot Nottingham i premiären. Men sen är det oss. Så i nästa video har vi match mot West Ham United och där ska ni få tippa som sagt. Tippa resultat. Vad tror ni det blir? Och även vill jag ha första målskytt. Så... så ses vi helt enkelt i nästa match på West Ham. Så ska vi kämpa oss igenom den här säsongen och som sagt vill ni ha Europa League matcherna så ska ni givetvis få det. Det gillar inte lottat än va? Eh, nej det är det inte. Eh, men som sagt, eh, prenumerera på kanalen, gilla och kommentera den här videon för att eh, så att jag kan se eh, ifall det är någonting ni tycker om. Så ska jag absolut fortsätta med den. Jag kommer ge dig några videos givetvis. Så jag kommer inte lägga ner efter denna om inte den här videon går bra. Eh, men som sagt, tack så mycket för att du har kollat. Och jag hoppas ni ska tycka om den här nya serien. Jag är ruggigt taggad faktiskt. Jag är ruggigt, ruggigt taggad. Och så kör vi den här lite omlott med, med Västra Frölunda som kommer vara våran huvudsave som jag säger för att jag vill verkligen påpeka det. Jag kommer inte lägga av med Västra Frölunda utan detta kommer bli som en sidogrej som jag gör när jag har tid och komma lite mellan varven. Så ska vi förhoppningsvis kunna ta en Premier League-seger. Stort tack för att du har kollat. har det så länge. Searching så nästa gång. Tjena.